massive. It's massive. It's 10K. This is 10K. This is. Två med multi nu. Kom igen, träffa. Snälla, 8x i 200 om du träffar tvåan här. Tack, nice. $200, tack. Äntligen. Nice. Vi köper, tyvärr. Ja. Mannen. Nova kallar alla för mannen alltså. Männen. Snälla nu, zigzag. Snälla. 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 Oh my god, vilken multi. Jag har aldrig sett så hög multi. Den missar igen. Nej. En upp där så är det så jävla mycket. Ja. Hur mycket är det där? Ja, 72. Nice. En till hit nu då. Det miss. Okej, det är jättebra. $200. Det här missar va? Ja. Det där är ingen lines. Där då kan vi inte träffa. No. Musikbranschen är väldigt 50-50 också. Nice. Bonus direkt i alla fall. Kom igen nu. Okej. Okay, diamanter. Diamanter. Och gubbe. Gubbe. Jaha, han fastnar inte. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Beer. Vad får vi nu då? Vad är det här? Ah, ingenting. Okej. Okay. Amen. Gött. Vad är den här? Persistent bomb. Det är persistent bomb. Det här är ju huge då om vi fortsätter. Kollektor. Vadå det? Vänta, va? Men träffa. Träffa, snälla. Nej, vad scam. Men alltså... Nice! Kom igen nu, det var bra att jag inte dubblade Kiwi, då hade jag dragit. Det var bra att jag inte drog, för då hade jag redan varit gone from here, alltså. Kom igen nu, ge oss en 400x-are, snälla. 400x-are med, ja, alltså en 100x-are, inte massa femmer nu. En, okej, två, oh my god, oh, kassomak, vad många. Snälla 200, snälla! Snälla, snälla gör det. 200 eller 800. Alltså 800x, $1,600. Snälla, alltså var inte riggat. Snälla. Nej, höger, höger. Höger. Ja, ja, ja. Det är $1,600 raw. $1,600 raw. Yes, jarro. Alltså boom, hallå YouTube. Yes! Såja! We fucking back, asså! Du-du-du-du! Hallå, YouTube! Hot mode! Hot mode! Nytt, nytt! Nej. Kukspel. Drop
får in massa shark fucks. Massa shark fucks. Va? $181? Va? Träffa mer! Kom igen! Nej, varför tar du bort dem? Do it! Strunk! Okej, okay, good one! Jävlar! Vad sjukt, jag bara såg hit en 4x, jag bara full way och så bara wow! Mot en femma, det är bara stanna och be till Gud. Fan att vi inte kunde få hans 20 så vi var lite mer safe. Vi kommer 100% förlora dock. Ja! Yes! Ja! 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 $900! Yes! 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 Nej, det hade varit chill om vi kunde göra det igen. Ja, väldigt bra start, men jag måste träffa med gula. Nice. Men nu döden, satan, Vamanosh. Träffa mig lite orange i alla fall. Gula, bra, gröna, och så träffar vi grön. Träffar grön, nice, och så träffar vi gul. Fuck, då hade det varit gargi. Det där var inte bra, att den tog bort alla wildskapande. Aj, aj, aj. Behöver 4 i rad. 2 hits, gul. Det är inte... Jo, det är det. Det är garga. Kom igen nu. Gör om till rosa. Gör om till rosa någonting. Gröna. Här är gröna. Här. Ja! Ja! Vänta. Nice! Det är 1-8. Såja! Boom! We starting off, alltså. Gargamellen! Garga fucking mellen! Såja, hallå YouTube! 10 minuter in i streamen! Nice! Helvete vad sjukt! Nice! Äntligen Gargamel lägger en fucking print i linen! Fuck vad nice! Gargamellen alltså! 400x, jajamän! One spin it all is